Hej, vad heter du? Stefan. Stefan, och du har någonting som du ville prata om? Ja, just det. Berätta. Ja, det är pappa. Eller pappa, han... Ja, han kommer in till mig om nätterna. Mm, vad gör han då? Ja, han låter konstigt. Och... Mm. Hur låter han då, Stefan? Ja, han låter... Ja, konstigt liksom. Stefan, får jag fråga nu? Ja. Vad har du för anläggning? Förlåt? Så vad har du för stereo hemma, Stefan? Ja. Jag vet. Berätta nu för farbror och Barbro vad du har för en stereo, Stefan. Ja, vänta. Hallå? Hallå? Ja, det är en sån här Sony. En Sony, ja. Det gör det, ja. Är det en top of the line-enhet du sitter på? En top? Nej, det är inte så att du sitter och trycker på en Prologic-förstärkare, Stefan. Alltså, har du surround-ljud?